Som ni vet, okej, ni kanske inte vet, men det här är en speciell kanal. Spara, vad ska jag lite fail. Filming. Som du vet, detta är hostad by Beastnode. Alltså den är jättebra, den är väldigt, alltså den är så här, den är väldigt, det är väldigt billigt. Det är mycket. Det är väldigt community. Vi älskar spelare som chattar mycket och så. Därför vi har lagt in våra Skype-namn här. Om du har frågor att prata med mig, Squid. Det är han. Han heter Gustav. Så här. Så han är typ hjälp redan. Om ni behöver ge en extra hjälp så jag bara fråga han. Ni kan ha han. Det här är en svensk... Svensk, vad heter det? Svensk engelsk server. Och ja, som ni ser, alltså den är ju bra, den är bucket. Det är 30 plus på en, det är 5 GB RAM. Det kostar $15 i månaden. Ja, vi behöver verkligen spelare. Det är joina kanske och justiken, men vi behöver verkligen spelare. Ja, den har work, inte arena. Ja, vi har SG, fast vår coder, programmerare. Här, han heter, ja, där är han. Han i Kanada, han. Det är hans Skype-namn. Ja, så det är bara att följa. Ja, ni kan få en rank om ni ska få in för spelare. Vi kan gå och kolla. Förlåt jag mitt headset. Eller jag spelar ju in med en sån här mikrofon typ. Fast den... Vägat sönder. Så det är... så det är tyvärr sönder så det är lite dumt ljud. Det här tillhör ett plugin så man håller in shift. Och håller in space. Då kan man få så här extra hög. Och sen så har vi här pluginsen. Ni kan se emotions, multi-world, group manager, yet, permanent. Det där. Man börjar med 2000. Okej, nu har jag spammat lite. Men egentligen börjar man 2000. Det är väldigt billig shop, eller det är jättebillig shop. Det är inget kit, men du kan ta log och ta på den här på Sphere. Det är inte OP-plan, God Apple. Ja. Det där är vårt märke förresten, Foodcraft. Här. Där. Det är typ körsbär och sen Foodcraft. Ja. Det ska leva squids in. I här inne, jag vet inte vad som hänt. Här i alla fall kan ni köpa lite saker. Det är väldigt billigt som ni ser, 50. Man kan köpa 40. Diamantblock för om man vill slå sig som pengar då. Den PP raid. Slash brief slash raid. Slash faction server. Så då kan obsidian behövas och Creeperate och ungefär. Man kan inte sälja det.
Jag drog bort i rummet. Det var egentligen sporer som var stora. Fast nu har vi tagit bort det för att det är mycket lag. Och jag vet inte varför vi har Uber här. Vi har Our World egentligen det. Och tyvärr. Jag använder Nordus. Men det är så ibland. Jag använder det för att jag tar mig fram snabbast där. Men vi har ju speed, men jag är för lat för att skriva speed. Så här startboard. Vi har tre varje. Okej, de ska vara en kassa kod. Vi ska också vara där. Som ni ser, det är inte jättemycket spel i den här. Här ser det ut som att den är byggt. Yay! Oh yeah! Okej, här då, här. Tusen till. Så kommer vi. Jag vet inte varför han. Ni vet Squid-killen, ja. Han gillar ganska mycket. Han vill se henne varför. Who knows? Ja, i alla fall. Den känns. Och just det, enchanting room. Den är väldigt. Och sen. Tyvärr har jag ingen bakgrund på YouTube. Inte profil, inte bakgrund. Jag vet inte varför. Jag tänkte skaffa det, fast inte nu. För att vi vet inte vad vi vill ha. Ja. Här är en extra farm. Man bara går in. Stänger den. Dadar. Nu försöker jag få typ allting. Vem var det? Pixel Art Museum. Här ser ni alla möjliga, alla sorts möjliga saker. Pikachu, Ghost, den från, vad heter det? Mario svampen typ. Första Zelda, Link från Zelda. Och en pappa. Så ja, vi kan vara wild. Som ni ser så är det ganska grejfatt. Ganska grejfatt. Det här var coolt. Kaffe, spinsch, guess, have you built this de var häftiga. Åh, herregud. Ja, jag var med. Jag tror att det är innan. Okej. Jag vet inte hur man kopierar detta. Eller jag vet ju. Men alltså. Jag är inte duktig på att kopiera. Jag ska bara ta plus ett här på one. Jag vill bara kolla vad det är hon har byggt. Det här var riktigt snyggt.
Jag har OP-hand, som ni såg. Jag har en atopia som vatten mot öppet aldrig. Stelent. Vi kommer nog sätta warp här faktiskt. Det här var riktigt snyggt, det tycker ni. Jag tyckte jag var fett snyggt. Men jag tror den här servern är ju typ över. Ja. Oj. Alltså. Subscribe! Och kom ihåg, fortsätt att äta gurka. Och bli en gurka. Om du subscribe. Jag vet inte, jag ska komma på något annat. Så vi ses i nästa avsnitt. Jag avslutar med att cruncha, eller?